i Eritrea. Det var fint. Tack så jättemycket att ni är intresserade att jag ska dela med er mitt liv i Eritrea. Jag kommer från det här landet. Det är väldigt litet land och mitt hemstad är Addis Abeba. Där någonstans. Och det här är Röda havet. Här är Yemen. Det här är Saudiarabien som är ett väldigt rikt land med god olja. Och Eritrea gränsar med Djibouti, Etiopien och där Sudan. Jag gick gymnasiet till 10 i Addis Abeba sekundärskola. Sen för att sluta gymnasiet måste man gå till high school in Sawa, sista gymnasiet in Sawa. Sawa ligger någonstans här och det är nästan 37 till 39 medeltemperatur. Väldigt, väldigt varmt. Långt bort, det finns ingenting där. Begränsat vatten, mat eller det finns inte nära stad som man kan köpa. Men man får inte gå ut från Sawa heller. Sawa är en kamp som man gör 2 saker. Sista gymnasiet samt militärträning. Ni ser, de pluggar med och de är 16-17-åriga tjejer och killar. Jag gick min sista gymnasieskolan i Sawa. Och som alla sover på grund av värmen. Det är jättesvårt att koncentrera där. Jättesvårt. Och man får inte skolka för att din militärtränare är ute och han kan straffa dig till döden. Det är väldigt, väldigt svårt. Väldigt svårt. Och sen man kan se här också att här är kläder som vi använder för att göra militärträning. Samma ställe och här är uniform till gymnasiet. Samma plats. På morgonen skolan, eftermiddag träning. Militärträning. Väldigt, väldigt svårt. Där i Sawa eller i Eritrea det finns inte något som kallas för extra matte. Det finns inte något som kallas för extra anpassning. Det finns inte något som kallas att om man får F i matte så får man gå vidare till nästa grundskolan här i Sverige. Men i Eritrea det är direkt till militärtjänst. Om man har olika åsikter om landet, om skolan, rätt att trycka sig, lagar, nej, det är jättesvårt. Man måste åka till fängelse direkt. Jag hade olika åsikter om vad som händer i Eritrea, framförallt om skolan. Efter jag fick betyg till universitet, jag pluggade till lärarutbildning och sen började min militärtjänst i Sawa i 2 år. Man får inte besöka föräldrar. 2 år i det stället. Väldigt svårt att leva. Jättevarmt, ibland 42-43 grader. Jättesvårt. Om skolan, till exempel gymnasiet eller grundskolan,
Om du inte klarar skolan så måste du gå till militärtjänst direkt. Det spelar ingen roll om man är 15, 16 eller som lärare. Svårt mellan att bestämma, ska jag hjälpa eleven för att inte gå till militär eller ska jag sköta mitt arbete och göra vad utbildningsministern säger. Jag vill inte att mina elever går till militärtjänst när de är 16-17. Men jag har också ett ansvar att arbeta enligt Skolverket i Eritrea. Man står i mitten, vad ska jag göra? Nej, jag vill inte att mina elever går till militärtjänst. Nej, men det är svårt. Jag kommer gå till fängelse också. Jättesvårt. Som utbildad lärare hade jag lön på $5. Jag vill bara säga att det är 50 kronor alltså, i månaden då. Jag kan inte köpa mobiltelefon. Jag kan inte betala till hyran. Man har inte råd för att försörja sig och sin familj. Om man har olika åsikter om landet, om administrationen, som jag har sagt, då hitta på dem något orsak att sätta dig i fängelse. Något. En av de orsak som finns i Eritrea för att sätta en person i fängelse är att till exempel du tänker att skolka matten på måndag. Jag ska säga till dina föräldrar. Tänker du att du ska till USA? Ja. I Eritrea? Ja, fint. I Eritrea är jag ska sätta dig i fängelse. De sa till mig att jag tänker fly från Eritrea. Man säger att det är Gud som vet allt, eller hur? Men regeringen i Eritrea vet allt. Hur människor tänker, kan man säga. Och då, jag satt i fängelse i 2 år. För att de tror att jag tänker fly från Eritrea. Va? Aldrig! Jag vill förändra. Jag vill hjälpa mina elever. Det är inte så. Det är inte sant. Vem bryr om det? Ingen. Och jag kan inte hitta ord hur svårt det är i fängelse i 2 år utan att se dina barn. Eller hur? Och sen i slutet, för att jag var lärare, jag försökte hjälpa några i fängelse också. Så fick fly från fängelse. Etiopien och sen Sudan. I Sudan 2013 planerade jag och mina 15 kompisar som var i Sudan, alla eritreaner. En del av dem var släkt till mig. Vi planerade att åka till Europa olagligt genom öken som kallas Sahara Desert, som finns mellan Sudan och Libyen. Och sen, man ska åka till Medelhavet med väldigt små båtar, fiskbåtar. Den dagen innan vi skulle resa till Libyen så fick jag min visa att åka till Saudiarabien. Jag åkte inte till Libyen 2013. Men alla mina kompisar och släkt åkte till Libyen och dog i Medelhavet. Lampedusa. 360 människor från Eritrea dog. Och det var
Jag skulle vara en av dem. Nästan 500 personer med väldigt litet båt. Det här i Italien och regeringen i Eritrea vill inte acceptera dem. Sedan jag kom till Sverige 2017. Sedan dess började jag kämpa mot förtryck och orättvisa i Eritrea, mot krig, mot underordning, militärtjänst, diskrimination mot kvinnor, barn och utsatta folkgrupp, mot att fängsla utan domstol, för demokrati, yttrandefrihet, att rösta. Regimen som finns i Eritrea satt i styrelsen i 30 år utan att rösta. Jag har aldrig röstat i mitt liv. Jag röstade bara den här året i mitt liv i Sverige. Tack. Det är den bästa möjligheten att påverka genom att rösta. Jag kämpar jättemycket. Ibland sover inte bra. För att jag måste säga, som jag gör nu, till alla, framförallt till eritreaner på Tigrinja, att de ska vara uppmärksamma på vad som händer i Eritrea. De flesta bryr inte vad som händer i Eritrea för att de har vuxit i Sverige, bott i Sverige i 30-40 år. Inga problem, de har pengar, de har hus och allt. Sina barn är utbildade. Den möjligheten som finns i Sverige har de fått. Men mina släktkompisar, de flesta är i Etiopien, Sudan, Libyen eller dog på grund av olika. Ja, det kan vara ormar, jättefarliga ormar på väg till Etiopien, Sudan. Ja, det finns också jättefarliga djur i Etiopien, Eritrea, Sudan. Ja, så mycket. När man vill fly från Eritrea i gränsen, det finns militärer som vill stoppa alla människor, och om du vägrar så kan de skjuta dig till döden. Det är att krocka från Eritrea till Etiopien är 80-90% risk för ditt liv. Många föräldrar vet inte vad är sina barn. Var någonstans dog för dem. Ibland är det en bra möjlighet att veta ditt barn har dog i Medelhavet, för att du vet att, men om du vet inte vad ditt barn är, det är jättesvårt. Du kan inte sluta tänka om ditt barn. Man kan tro, typ till exempel, hoppas mitt barn är i Sudan eller i Libyen, men det blir 20-30 år. I september, jag och andra som har samma åsikt som mig stoppade vi en fest i Husby. Festen var ordnad för att samla pengar till den värsta diktaturen som finns i Eritrea. För att hylla regimen, för att sprida krigpropaganda. Jag vill hela tiden med mina kompisar som har samma åsikt som mig att uppmärksamma Migrationsverket. Det finns människor som kommer från Eritrea till Sverige och säger att det finns förtryck i Eritrea. Precis efter 1 eller 2 dagar som de fick asylen i Sverige, så börjar hela den diktaturen som de fick möjligheten att få asylen. Du säger att innan att
regeringen i Eritrea är inte bra. Efter så säger du att nej, Eritrea är ett fritt land, demokratiskt land och regeringen är bra. Svenska pengar ska inte gå till diktaturen. Eller hur? Håller ni med? Ja. Ja. Så vi vill att Migrationsverket ska vara väldigt noga att ge asylen. Asylen måste vara till de som är utsatta, eller hur? Till de som behöver, till de som har förtryckt i sina länder. Eller hur? Inte till de som supporterar krig, supporterar regeringen som är väldigt diktatur. Vi vill att fler ska höra oss och visa oss solidaritet som många svenskar gör till Ukraina nutiden. Till exempel om ni vet någonting om Eritrea eller kriget som finns nu mellan Etiopien och Tigray och Eritrea, så visar ni solidaritet. Världen kan lyssna och reagera på något sätt. Annars, vi lyssnar ingenting om Eritrea och Tigray nu för tiden i svenska politikdebatt. Om fler och fler vet om det, så hoppas vi att svenska politik kan reagera på något sätt. Världen kan reagera på något sätt. Ni vet, det här kallas för Maslow-behovstrappan. Och det vill säga att här, den stora delen, är den grundämnen som man behöver i första hand. Vatten, mat, värme, vila. Den andra är säkerhet. Och jag tycker att Sverige är den säkraste land för mig, eller för de flesta människor. Men vi är lite oroliga också om det, eller hur? Men hur är i Eritrea då? Det är frågan. Vi i Eritrea saknar alla de här grundläggande ämnen för att leva. Inga vatten. Man väntar för att få det här litet vatten i 2, 3, 4 timmar. Det här är i huvudstaden Asmara, Eritrea. Svårt att leva. Vänta för att få vatten så här i kö. Ja, ingen yttrandefrihet. Den person som försökte säga sin åsikt direkt till fängelse. Du tänker så här, du gör så här, du gör så här. Ingen domstol. Kanske ni känner igen den här personen. Han är svensk. David Isak. Svensk journalist. Han är också eritrean. Han är i fängelse mer än 20 år i Eritrea nu. Och Sverige har inte gjort något. Inte reagerat något. Vad gjorde han? Ingenting. Jag fattar inte. För att man ska sitta i fängelse i Eritrea behöver man inte begått något brott. Nej, det är regimen som bestämmer. Om du har olika åsikter, han använt sitt yttrandefrihet att säga sin åsikt. Det här är Eritrean Orthodox patriark och han dog i fängelse
när han var 100 år. Jättegammal. Påven till en religion. Och vad gjorde han då? Han sa till presidenten att vad de gör är inte rätt. För att om någon har gjort något fel så måste domstolen avgöra det. Ska fängsla människor utan domstol. I Eritrea finns inte religionfrihet. Presidenten fängslade protestanter. Han satt i fängelse i 16 år och dog där. Man kan inte leva i Eritrea. Det finns inte de grundämnena som man behöver i första hand. Här kan vi kolla till exempel. War crimes and other abuses in Tigray. Indefinite military conscription and forced labor. Unlawful, prolonged and abusive detentions. There is no freedom of religion. Och så vidare. Man kan läsa mycket om det. Cirka en fjärdedel av Eritreans befolkning flydde till Europa. Var kom ni fram när jag säger en fjärdedel av eritreaner immigrerade till Europa? Om vi pratar Sveriges historia. Om migration. SD? Nej, absolut inte. 1800-talet immigrerade nästan 1,2 miljon svenskar till Amerika. Eller hur? Sverige var väldigt fattigt land på den tiden. Tusentals barn dog på grund av dåligt vatten på den tiden. Men jag vill säga också att många svenskar betalade kostnaden för fattigdom i Sverige. Många kvinnor kämpade att ni ska leva fritt och i demokrati. Eller hur? En kvinna som heter Frida, 1900-talet. Hon kämpade mot att man ska ha sex innan äktenskap. På den tiden så var hon den sämsta debattören. Men nu är det att man har fritt att bestämma. Och där tycker jag man kan prata om också att ta saker för givet. Eller jag menar, för dig blir det så tydligt att man ser en kontrast. Jag tror inte att många av er tänker så här: shit, vilken privilegier det är att jag får gå i skolan, eller att jag får gå till tandläkaren, eller att någon har koll på mig, att så här, det finns folk som kan hjälpa mig om jag behöver hjälp och så vidare. Jag tror inte att så många tänker så. Jag själv tänker inte så. Det blir så tydligt för dig då. Exakt. Men jag vill, nummer 1 så vill jag att ni tar med er. Alltså det är så många gånger tycker jag som man ser saker på nyheter, man ser någon utbildningsfilm i skolan. Men ni har en lärare som allt du vill är ju att bli förstådd. Och även när du bodde i Eritrea var det så också att du ville bli förstådd, du ville ha din frihet. Exakt. Och fatta att han kom hit 2017 och undervisar er i matematik på ett språk som är nytt för dig. Samhälle som är nytt och sånt, och så går det så himla bra. Det är avstort. I Eritrea hade vi krig med alla grannländer. Det är systemet att regimen vill leva länge genom att starta krig med alla grannarna länder. Vi hade haft krig med alla grannar. Etiopien, Yemen,
Sudan. Nu finns det folkmord i Tigray. Vi kollar där lite grann. Här är Eritrea och här är Etiopien. Det finns en region som kallas Tigray. Nu finns det krig mellan den här delen av Etiopien och hela Etiopien krigar mot Tigray. Och Eritrea hjälper till Etiopien. Och det finns folkmord i Tigray. Jag tycker att situationen i Ukraina är inte bra. Men jag tycker också att situationen i Tigray är värre än vad som finns i Tigray. Det finns folkmord i Tigray. Barnen dör varje sekund på grund av mat, medicin och krig. Och vad jag vill säga är att vi ska visa solidaritet till Iranien kvinnor, till Ukrainen folk och Tigrayen folk också. I slutet vill jag tacka er att ni lyssnade mig. Tack så jättemycket. Bra survive.